Hello, Luke, welcome to a new video. I do vlog and I come with Hammarby. Det är dagen efter Champions League-finalen som jag inte gillade när Tottenham inte vann Champions League, men nu är det dags för derby. Okej, nu är det dags att åka. Jag tippar 3-1 till AIK, för jag tror Kjartansson och Basi Goitom och Elie Hussein gör målen. Okej, nu börjar matchen. Efter 19 minuter är Larsson 1-0. Efter 21 minuter är Larsson 2-0. Okej, nu är första halvlek slut. Yes, då är jag hemma och jag tänkte avsluta den här vloggen. Tack och hej.